Och här är Spaniens enda rodelåkare. Han får presentera sig själv. Jag heter Pablo Garcia Munoz, mitt andra efternamn. Jag har alltid bott i Stockholm. Född 67, 24 år gammal. Jag bodde i Hökarängen när jag var liten, tills jag var 8, så flyttade jag till Östermalm. Bor med mamma, min lilla syster Maria och min lillebror Juan. Det låter inte som Spaniens enda rodelåkare. Nej, nej, men det är jag. Jag är Spaniens enda rodelåkare. Det är bra att vara liksom ett eget land. Man kan liksom göra lite grann som man vill. Man har inte så många ögon på sig direkt. Han säger att han känner sig svensk. Utom när han ser på fotboll, då håller han på Spanien. Och rodel. När Pablo började med rodel insåg han efter en tid att det var bra att också ha sitt spanska medborgarskap. Konkurrensen i det svenska laget var hård. I Spanien däremot visste man inte vad det var. Ändå startade man ett helt eget rodelförbund för att hjälpa den okända landsman. 83 så skulle vi till junior-VM i Eagles. Junior-EM är vi i Eagles. Och svenska landslaget skulle dit. På den tiden tränade jag med svenska landslaget. Så min far frågade om jag fick köra för Spanien istället. För det är väldigt hårda uttagningar, speciellt när man är ung i Sverige. Så. Och det gick bra för dem nu i början. Sen så har det bra byggt med. Sen med resultaten har de börjat hjälpa mig ekonomiskt. Och nu hjälper de med allting. Jag kom ju 22 EM. Och nu kommer 25 i år. Så att det är inte bara på grund av att jag är den enda rådlåkaren, utan det är för resultaten skulle också som hjälper mig ekonomiskt. Är du nöjd med dagens resultat? Ja, jag kan inte klaga. Det hade ju kunnat gå mycket bättre, eller bättre i alla fall. Så att, ja, jag gjorde vad jag kunde. Känner du dig ensam ibland, ände från ditt land? Ja, det gör man. Jag åker ju för sig med ett lag med små länder. Jag åker med Bermudas, Jungfruöarna, Argentina, Grekland, Sri Lanka. Det är ett väldigt blandat lag, så det är kul. Det är inte ofta man känner sig ensam, men... Nu senaste veckan här under OS, det är så utspritt här under OS, så känner man sig rätt ensam, för det är inte många från mitt lag som är här och det är utspridda på hotellet också. Så. Men Pablo Garcia Munoz är ett välkänt namn i Spanien i dessa dagar. Han gör intervjuer för TV, radio och tidningar som han vunnit OS, och flytande spanska givetvis. Och nu vet vi vem han är i Sverige också.